En till ett träffade alltså. Det var, det är någon close med. En är knockad av dem. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton kanske? Du kan ju räkna, det hör jag. 16. Det landar två på vårt hus. Vad gjorde du? Jag kommer till dig här. Är de här? Nej, jag kom till dig. Jaha, tyckte du sa att de kom till mig. Men det gör de nog snart. Ärligt? Han var fokuserad på mig. Det är någon till under. I trappan. I vårt hus. Knockad. Ute med. Nej, jag fick ju pickaxen. Ja, de är bara knockade båda två. Olika lag där. Så, döda. Snyggt. Den vill jag ha. Ja, ta den, ta den. Nej, kom hit, du får något bättre. Va? Ja, jag avbröt nu. Ja, kom hit. Vart är du? Jag står här inne. Vart är... Ja, där inne. En AR om du behöver. Sen kan du få den. Ja. Ska du ha den då? Ja. Jag går in och gömmer här. Det gör du helt rätt i. Båda nere eller? En nere. En till är kvar här. Baksidan. Ah. Han står runt hörnet precis. Nere i källaren typ. Gott jumbo. Vart är du då? Jag hoppade ner bara för att han inte skulle ha ihjäl mig. Hoppade ner. Nere för kanten. Där nere? Jag trodde du menade källaren först. Nej, ner. Längst ner. Ja, kan vi göra. Jag ska dansa här bara. Gör du det? Jag vet inte om... Jag vet inte hur länge man måste göra. Det är inte jag heller, men det borde räcka. Annars är det en rätt konstig grej. Stå där en halvtimme och dansa. De har fight nu. De knockade någon. Gå inte över. Högersida. Spring in i andra tegelbyggnaden. Vid mig! Knockad. En till vid mig. Härligt. Jag tar ett stort medkit. Gör det. Okej, någon mer skjuter ifrån någonstans. Kom från North, va? Typ 300. Ja. En knockad. 300, är du uppe på kullen eller? Nej, ja, Northwest under kullen precis. Bakom lastbilen nu. Nedanför kulan. Han har byggt in sig. Han är död. Ärligt. Åh, oh, minis for days. Ärligt. Åh, oh, det nya vapnet med. Yay. En blå nytt vapen. Och du, jag tror att jag tar den istället. Jag har 14 bandage nu, så du vet. Oj. Det var inte meningen. Räknas den dansen, tror du? Tveksam. Kan du ta minisarna, tror du? Det gjorde du rätt i. Det är folk uppe på berget med. Yes. En till är träffad alltså. Det är någon close med. En är knockad av dem. Är någon close oss? Ja. It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nej, så tar jag skada. Jag ligger vid honom. Spring. Det är ingen annan här. Jaha, jag visste inte så att du pushade. Ja, du han är på mig. Jag trodde du var kvar i tornet. Ja, jag använde en impulse grenade och flög. Sen blev jag downad av det. Wow. Den är killen wow. Som dödade mig, han hade en kill. I'm sorry.